Många av oss går igång på viner som har vunnit fina priser. Vinguiden har hittat ett spanskt vin för 119 kronor som vunnit silvermedalj i det franska prestigepriset Concours Mondial, som väl får översättas fritt till världserövring. Även Robert Parker, The Wine Advocate, har givit de två senaste årgångarna poäng 92 och 91, vilket av 100 möjliga, vilket är väldigt höga betyg. 08 har kommit nu och den är en så kallad Bordeaux-blend. Alltså den består av, i det här fallet, 50% Cabernet Franc, 25% Cabernet Sauvignon och 25% Merlot. Ett mycket bra vin till grill. Och många av oss gillar att grilla på sommaren och, eller göra grytor på hösten. Då är det här ett utmärkt vin. Och den ser ut så här. 119 kronor finns att beställa på vinguiden.com. Och så beställer man och så tar det en vecka, så finns den på ditt systembolag och så hämtar du och betalar som vanligt. Och du kan beställa en flaska eller 10 flaskor eller hur många du vill. Nu är det här 13,5% alkoholhalt. Den är lite starkare än andra viner. Och det gör att det kan vara så att den här kan vara bra att spara en stund. Men jag kommer inte spara min. Jag kommer dricka den så fort det blir varmt och grillen går igång.